dans i programmet hela på. Det står gödans där. Ja, det står gödans. Så ja. Så. Så det är sån där. Jag ska lära mig att han ska att ljud. Han ska kopiera det. Göra smackljud. Okej. Smackljud. Så han. Oj, vänta. Inte stänga av, vänta. Vi kan titta på Jemson, va? När han äter, vänta inte. Vi ska gå nu. Okej då. Vi ska gå, men jag ska inte göra något sams. Se på Jemson, va? Så där, så går vi. Det är närmast där, va? Ja. Skå, mamma, be med mig. Jag ska inte göra något hems i alla fall. Men nu räcker det. Mamma. Du får inte göra det på telefonen. Du kan stoppa den på marken. Vänta. Mamma. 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 Jag ska skärpa mig och inte filma så mycket på morfar. Utan någonting hems bara. Och jag tappar inte den i marken. Jag lovar. Om du inte ser något så tappar inte jag den i marken. Jag lovar. Jag ska inte filma på folk i alla fall. Jag gör inte. Jag bara filmar hur det ser ut. Jag filmar lite. Ser det så ut här? Någon sjö här. Sen papperskorg. Så går vi. Så, det blir lagom. Så går vi. Jimson. Och där var kaféet. Nej, jag stannar. Vad är mamma? Vänta. Björn går skillan är väl här? Kan man, vi kan bara... Vänta. Om jag inte tömsar så ska jag filma. Hugo? Ja? Nej, vi ska lägga ner den nu. Mamma, vänta. Mamma, jag ska bara prata klar först. Ja, jag ska se så. Ta inte på telefonen, jag ska se så. Vi ska vi stänga av. Nu ska vi filma. Nej, jag ska se så. Kommer jag lova så ska jag... Nej, vi ska stänga av telefonen och bestämma. Men jag lovar... Nu! Ah!